my God. Please go back after this dunk to Damon Jones' coat. I mean, listen, we talking about practice. Kobe passed me the ball, and I shot a three. And Phil didn't want me to shoot the three. I heard him. And he's a Zen master, so he can speak to you without. Well, coach, the regular season around the corner. This is a preseason, right? We got to do this in the preseason? Are you kidding me? Part of the contract. In the preseason, we got to do this? Då hälsar vi välkomna till det 19:e avsnittet av Garbage Time, Sveriges fetaste basketpodcast med mig, Anton Buckets Andersson. Och min Splash Brother är med mig från Växjö, Niklas Skinny Lindskog. Hur är läget? Jo tack, det är bra. Det är lugnt. Hur är det själv? Det är bara fint, det är bara fint. Jag är fortfarande lite gasen efter allt rödvin jag har pimplat i mig i helgen på min resa till Bordeaux, som jag precis är hemkommen från. Ja. Vart du provspelat? Jag kan inte avslöja någonting. Nej. Jag kan säga så mycket som att jag bodde granne med klubbhuset för någon typ av lokal KFUM-förening. Du bodde alltså i KFUM-huset? Så mycket kan jag inte säga. Men okay. Jag kan också avslöja att jag på planet på väg tillbaka så satt jag i bara några säten ifrån en man som jag tror heter Svante och som är ordförande i KFUM Central Basket. Så att det fanns många beröringspunkter på resan, även om... Det låter som att det kan bli lite dålig stämning. Blev inte du dissad av, blev inte du kattad från central? Jag kattade mig själv, kan man säga. Ja, de vägrade ta dig. De hade inte råd med mig. Ja, just det. Ja, då kan man förstå att det blir pinsamt att sitta bredvid honom där. Ja, exakt. Ja, precis. Han var ju nervös när han såg mig och började hälla i sig drinkar. Såklart. Vilket, och du ville visa att du behövde inte hans pengar, så du började hinka ännu mer för att liksom matcha honom. Exakt, fast det var bara vatten i mina. Det var därför jag orkade så många. Exakt. Ska vi säga att vi inte ska spoila något det här avsnittet, eller? Ja, exakt. Alltså, slutspelstider och det man är allra mest rädd för i livet är ju att snubbla över en spoiler. Och vi förstår ju att våra lyssnare absolut inte vill få sån här skit mitt i slutspelstiderna. Så vi kan ju säga det på förhand här, att det här avsnittet blir helt spoilerfritt från all typ av slutspel i NBA. Just det. Skönt. Ja, men det blir lite skönt. Alltså, det blir lite som en andhämtningspaus för oss också. Ja, faktiskt. Nej, men det... Det är så många, vill man liksom ha en analys av slutspelet, då kan man få det någon annanstans. Ja, ja. Visst. Det är klart vi kan göra sånt också, men det är skit. Ja. Idag gör vi det i alla fall. Det gör vi, den här veckan. Ja. Så det är bara fritt fram. Fortsätt lyssna, du som vill komma ikapp lite med slutspelet. Precis som mig, jag som nu har varit bortrest ett par dagar, har ju väldigt mycket att stå i kväll. Just det. Jag har ju i och för sig också varit bortrest här i helgen. Ja, just det. Du har varit i Norrköping. Ja, exakt. Jag har varit i Norrköping och supit in basketatmosfären i Final Four, i ungdoms-SM och RM. Och det har varit trevligt, tycker jag. De har en bra anläggning där. Stadium Arena är ju fet, så det är kul att glida runt där inne. Och så såg jag ju det första Örebro-laget någonsin, tror jag, att ha sitt ungdoms-SM Final Four. Det måste det väl vara. Det borde ju vara det. Ja. Ledd av coach, vad heter han, Johan Johansson. Jay Johnson, John Johnson. John Johnson, något sånt. Dogge Johansson. JJ, just det. Och de gjorde ett fantastiskt jobb. En fantastisk insats från det laget. Hade lika gärna kunnat vinna finalen. Förlorade den med 1 till slut. Missade avgörande skott på slutet. Mm. Så det var spännande. Ja, himla synd alltså. Det var ju nervigt att bara tänka på vad som pågick borta i Norrköping. Men jag som jag skrev till jag skrev ju till coach Dogge efter
eller ja, innan matchen att alltså, oavsett vad som händer så har ju han nu på något sätt slätat över alla våra misslyckanden som unga unga basketspelare från Örebro. Ja, genom att ja, men genom att ta dem så här långt bara. Precis. Nu kan vi säga ja, men vi känner i alla fall en snubbe som var i Final Four. Men alltså, vi har ju typ varit i SM-final nu också. Vi har lirat mycket pickup med Dogge. Exakt. Yes, coach. Det är mycket internt, men så är det. Ja, vi kanske kommer tillbaka till SM lite senare. Mm, det kan vi göra. Ska jag droppa min quizfråga eller? Ja, men det tycker jag. Vi har ju kört på spåret tema några gånger här nu när vi har kört på quizfrågor, och det är ju kul. Men jag tänker att det finns ju ett där game show som är ännu bättre. Jag tänker såklart på Jeopardy. Mm. Så jag har till dagens quizfråga tagit fram två kategorier. Och under varje kategori så finns sex stycken totalt påståenden som är värda 200, 400 eller 600 kronor. Oj. Så du får dem i utgångna en kronor om du nu skrapar ihop några poäng. Så det du gör är att du väljer en kategori och sen så väljer du ett värde och sen så får du ett påstående därifrån och så ska du försöka då hitta rätt fråga som svarar på det här, eller som det här påståendet svarar på, så att säga. Just det, det är du, så är det inte så Magnus Härenstam brukade säga? Det är jag som har svaren och det är du som ställer frågan. Ja, exakt så är det. Och kategorierna som vi har då är lag som har vunnit färre än 19. Aha. Och spelare med tröja nummer 19. Intressant. Och som sagt, 200, 400 och 600 under varje kategori har du att välja på. Okej. Kör vi igång nu? Vi spelar. Kör vi igång. Jag tänker gå ut starkt. Jag väljer spelare med nummer 19 för 600. Du börjar där alltså. Det är klart jag gör. Okej, då kör vi. Spelare för tröja nummer 19 för 600. Före detta Pendergraph, som delar förnamn med både 50 Cent och Sveriges andra NBA-spelare. Ja, jag trycker. Det är Jeff Adrian. Nej, förlåt. Vänta. Eller heter han det nu för tiden? Två fel här. För det första så är det du ska ju svara i form av en fråga. Borde du inte. Fan, det är så lätt att glömma det. Just det. Och för det andra så heter han Jeff Ayers. Jeff Ayers, det finns någon annan som heter Adrian, tror jag. Ja, gör det. Men inte honom vi söker. Ah, fan, så, jag vet. Ja, helvete. Du ligger på minus 600 ligger du på. Ja, det var dumt faktiskt. Det är din tur igen då. Då kör vi lag som vunnit under 19 matcher för 200. Jag är lite mer defensiv här. Lag som vunnit färre än 19 för 200. Laget från staden med broderlig kärlek som säsongen 2015 litade på processen, vilket resulterade i 18 vinster och 64 förluster. Vad är Philadelphia? Woo! Det är rätt, det stämmer. Philadelphia. Vi hade även accepterat 76ers som svar, eller Sixers bara. Mm. Snyggt, bra, det var minus 400. Just det. Men då ska jag gräva mig ut ur det här hålet och så tar jag spelare med nummer 19 för 400. Okej. Okay. Spelare med tröja nummer 19 för 400. Den självutnämnde best shooter in the world som körde nummer 19 sina sista 5 år i NBA. Vem är Damon Jones? Korrekt. Damon Jones. Snyggt. Nu är jag tillbaka på nollan. Nu är du tillbaka där du började. Och det är underbart. Vi kör vidare med lag som vunnit färre än 19 matcher för 400. 400. Lag som vunnit färre än 19 för 400. Nykomlingarna som sitt första år leddes av årets rookie Emeka Okafor till 18 vinster. Jag vet inte om man leds till 18 vinster, men jag svarar vilka eller vad är Charlotte Bobcats? Det stämmer bra det. Grattis.
Du har 400. Tackar, tackar, tackar. Då går vi vidare med lag som vunnit färjan 19 för 600. Ja, och det är en dubbel. Da-da-da. Så där får du, här har du då alltså 400 och du får välja hur mycket av de 400 du vill betta på den här frågan. Du vet att jag är en high roller, jag sätter allt. Mm. Allt jag har. Allt du har på den här. Ja, ja. All right, då har vi den. Lag som vunnit färre än 19. Laget som 2003 endast mäktade med 17 vinster och som i följande draft belönades med en rookie som scorade bäst 2004. Då så svarar jag, vilka är Cleveland Cavaliers? Fuck. Det är Denver Nuggets. Ah. Han gjorde 0,1 poäng mer än LeBron per match. Ah, fy fan. Ja, jag vet, de hade väl båda 17 vinster det året. Både det Cleveland de. Och Denver. Året innan, ja. Precis. Ja. Så då var du tillbaka på noll. Och inte så mycket kvar att välja mellan här. Just det, vad har jag kvar? Du har spelare med tröja nummer 19 för 200. Ja, jag får väl ta det då. Ta med det. Han går under smeknamnet Turkish Thunder och rockade nummer 19 första gången han spelade i Milwaukee Bucks. Turkish Thunder. Jag har aldrig hört det smeknamnet, men jag gissar på att frågan är, vem är Ersan Ilyasova? Korrekt. Snyggt. Ska jag skicka mitt kontonummer till dig, eller hur gör vi? Ja, nej. Jag skickar pengar till dig, oroa dig inte. Okay, du får hem en strumpa med mynt. 201 kronor. Jag säger inte upp mig från jobbet riktigt ändå. Nej, du gör inte det. Men som vår veckomästare så får du ju en chans att komma tillbaka även nästa vecka. just det. Och så får jag tävla mot någon så här, någon Inga Lill som är någon korsordsexpert från Arjeplog. Exakt. Ja, vi skulle haft en sån introduktion av dig här också. Det kanske blir till nästa vecka. Vi får se vad jag lyckas sätta ihop. Vi får se. Om vi håller samma tema eller om vi kanske går tillbaka på spåret. Det är hyllat. Det är det ju faktiskt. Kul. Då kan du ta med dig det. Då har du alltså 8 poäng i på spåret och 200 kronor i Jeopardy med dig i ryggsäcken. Mm. Vi lägger det till den stora summeringen så får vi se sen kanske vid årsskiftet eller någonting. Vem som hamnade högst upp i maratontabellen. Ja, just det. Kan du inte berätta någonting mer från SM då? Du som har varit ute och scoutat. Ja, alltså. Det var. Ja, vad ska man säga? Jag såg faktiskt inte så många fler matcher än Örebros, för det var så utmattande att sitta i den publiken. Jaså? Ja, men det blir så hetsk stämning. Ah, det är ju ja, så här, det är ju basketföräldrar som gillar sitt lag såklart, sina grabbar, och liksom hejar på och håller på. Och sen så psykar de ju motståndarna när de ska skjuta straffkast och sånt. Och väsnas det mycket på läktaren i Örebroklacken. Och sen så när motståndarklacken gör samma sak, då sitter man och klagar på hur osportsliga de är. Och det är så pinsamt att de håller på så. Snabb frisbee bara. Apropå det här så minns jag en liten historia från en match som jag spelade. Jag vet inte om du var med också. När vi mötte Kumla i någon typ av derby i Närke-regionen. Och vi var i Kumla och spelade. Och en kille i vårt lag hade sin farsa där som var ganska... Han var högljudd på matcherna. Han gillade att liksom skrika och väsnas lite. Och då fanns det en gammal... Liksom, han var ju en ikon inom Kumla basketen som alltså, hade varit verksam i kanske 120 år med att både liksom, träna lagen och sköta föreningen. Men han är ju en sån som var klubben. Ja, alltså rakt av. Den var liksom registrerad på hans hemadress. Ja, men typ så. Och när den här matchen spelades så kan man säga att han var väl någonstans i solnedgången av sitt liv. För att uttrycka det fint. Han hade ju börjat tappa det rätt ordentligt. Och han dyker upp då med en pikétröja
som han har på sig ut och in, så att sömmarna och knapparna är på insidan. Eller på, knapparna är på insidan, sömmarna på utsidan. Och det här har inte han lagt märke till. Och han sitter på läktaren då också och bevittnar den här matchen. Och killen i vårt lags farsa som tjoar och kimmar lite när de ska skjuta straffkast. Då så blir den här Kumla basketmannen blir ju väldigt arg, eller han tappar det helt och hållet liksom. Ja, just... och går fram till honom och hytter med näven. Och så säger han till han: "Sitt ner och håll käften innan jag sänker dig med ett slag." man kan ju inte svara på det, eller? Alltså efter det så, alltså det var ju knäpptyst efter det. Det blev ju väldigt otrevlig stämning. Såklart. Jag har aldrig varit på en match där det har blivit så hotfullt i arenan som då. Nej, det blir ju sällan det i basket på samma sätt som i till exempel fotboll eller hockey. Nej, det är ju sant alltså. Även fast man har ju hört en del grejer också. Mest från liksom, Spanien och Balkanländerna, om olika saker som kastas in på planen när folk firar och sådär. Åker in grishuven och lite sånt där. Sånt ska man ju göra där. Det är klart, det hör till. Det är ju sport. Ja. Men åter till den här läktaren då som du sitter på. Ja, nej, så det var ju, det är liksom utmattande att sitta i publiken då. Inte bara för det här, men man hejar ju mycket och man är ju med i matchen. Så det var rätt tungt så. Men jag såg lite annat. Jag såg bland annat EOS 02, EOS Lunds 02. På pojksidan har en väldigt intressant spelare. De är ett ganska bra lag sådär, men de har en spelare som är väldigt mycket bättre än alla andra i sin ålder. Och alla andra som är i närheten av hans ålder också. Som i bronsmatchen mot Malbas hängde 51 poäng och tog 22 returer. Åh jävlar! Ja, det är en man bland pojkar kan man säga. Väldigt spännande spelare. En katt bland hermeliner eller en hermelin bland katter. Ja, vilket som nu är bäst på basket. Exakt. Eller störst. Ja, det var imponerande. Ja, väldigt imponerande. Och det är liksom... när han spelar så det ser liksom ut som att han kan inte ta i allt vad han kan när han ska passa bollen. För då kommer den som ska fånga den göra sig illa. Typ. Han får liksom... och han kan liksom inte driva eller attackera korgen ordentligt heller, för att då snubblar han över de här små människorna som är runt hans fötter. Så det ser helt felplacerat ut när han spelar med dem. Men är det lite som när vi var yngre och mötte Jeffrey Taylor i Norrköping i någon typ av så här division 2-match? Ja, exakt. Det är nog det enda jag kan jämföra det med. Jag var ju yngre då när jag mötte Jeffrey Taylor, så det är svårt att... säga att de liknar varandra. Men, när man har pratat med folk som kan mycket mer om basket än vad jag kan, så säger de att det här är Sveriges största talang. Och det är inte omöjligt. Okej. Vad heter den här människan? Han heter Filip i förnamn. Jag vet inte vad han heter efternamn. Så mycket vet vi. Men Filip från EOS. Filip från EOS. Om en svensk Filip blir duktig någon gång, då är det förmodligen han. Alltså han blir så att man verkligen hör talas om honom. Ja, men kommer du ihåg den här upplevelsen av när man spelade mot Jeffrey Taylor och hur jävla liten och värdelös man kände sig? Ja, det var löjligt. Ja, det var faktiskt löjligt. Han var ju löjlig. Han var löjlig. Han gjorde 360 allihop-dunkar och sånt när vi knappt nådde nätet. Alltså, han hade ingenting i Division 2 att göra. Nej. Fan. Vi mötte dem en gång. Då kommer 6 spelare och ingen coach typ, och han var med. Och han gjorde... han gjorde 22 i första halvlek och bytte vi till zon, och så gjorde han 23 i andra. Ja, det är jobbigt. Men vi lyckades vinna den matchen i alla fall, för vi hade en av våra skadade lagkamrater i sekretariatet. Så när matchen skulle avgöras så hade vi typ inkast. Alltså Jeffrey gjorde väl poäng, så de ledde med 1. Och så hade vi inkast under egen korg och kastade in bollen. Och han i säkert startade klockan efter typ 6 sekunder, så vår guard han dribblade över halva plan, lägga någon spin move och droppa en floater över honom. Vinst. Det liksom, tiden skulle gått för länge sedan. Det var härligt. Ja. Hemmasekretariat. Klassiskt inom svensk basket. Då kan han sitta där med sina 45 poäng i NBA och liksom tro att han är något, men vi vann. Ja, visst. Det är allt som räknas.
Ja, men annars då från SM? Något mer du snappar upp? Nej, jag sprang runt och spred ut våra affischer där. Mm. Jag hoppas att någon lyssnar för att den såg mina lappar som jag satt upp lite här och där på Stadium Arena. Ja, det hade ju varit väldigt starkt om Garbage Times liksom PR-maskineri betalar av sig. Ja, jag hoppas det. Det var fan inte lätt. Vi var tvungna att vara där ganska tidigt. Och sen fick man ju liksom sno en tejpbit från en annan affisch som satt upp där. Och använda för att sätta upp, för att smyga upp de här lapparna lite här och där. Men du, hur mycket publik tror du att det var på SM-finalen? Den jag kollade på? Ja. Kanske var 120 pers där. Det är ungefär lika många som var på basketligans final då. Ja, ungefär. Ungefär. Men nu ska vi inte hata på basketligan. Vi har ju fått höra att vi hatar för mycket på dem. Vem är det som har sagt det? Jag vet inte, någon skrev det på Instagram. Någon skrev det på Instagram? Ja, han skrev att han tycker om att lyssna på oss. Och vi tycker om att han lyssnar på oss också. Jaha. Sen sa han att han inte vill att vi ska hata så mycket på basketligan för att vi inte kan ett skit om den. Det är ju också en valid point. Vi kan han har ju, inte fel där. Vi kan ju inte så, vi kan inte så mycket om basketligan. Dock ska vi säga så att det är inte så att vi hatar på ligan i den bemärkelsen att vi klankar ner på spelarna eller någonting annat än de som engagerar sig i att faktiskt göra någonting på planen. Jag menar, de gör ju så gott de kan. Utan ja, ja. Våra absolut främsta angreppspunkter handlar ju om hur ligan sköts och själva produkten basketligan. Just det. Vilket, alltså, man kan inte säga att vi snackar skit om den. Det är uppenbart, alltså, det är uppenbart för alla som har någon typ av objektivitet kan ju bara konstatera att basketligan inte har något värde eftersom att ingen är beredd att betala en spänn för att sända den på TV. Nej, precis. Nej, jag håller med. Jag tycker att vi mest konstaterar fakta. Ja, alltså det är inte någonting kontroversiellt att säga att basketligan är en ganska dålig basketprodukt. En sportprodukt, eller underhållningsprodukt ska vi säga. På tal om basketligan och underhållningsprodukt så har de ju precis droppat vilka lag som ska spela i ligan nästa år. Ja, de har ju det. Och det är alltså 8 lag. Nu är vi vid lotteriet. Och alla lag kommer gå till slutspel. Vi är alltså där nu. Malbas åker ur. De här som vi blev lovade, trodde man, AIK, Djurgården och Köping, det blev inget med dem. De hamnar i Superettan istället. Mm. Det ska vara någon typ av basketligan. Fast jag vet inte, det ska väl vara billigare av någon anledning. Eller varför stannar man kvar där? För det är också en nationell serie där man, det är fortfarande resor i över hela Sverige. Ja, alltså det låter som att det ska vara lika kostsamt. Vad är folk som vet, vi vet ju inte ett skit om ligan, så ni som vet, vad är det som kostar mer att vara i ligan kontra att vara i Superettan? Ja, faktiskt. Och sen en annan ekonomisk fråga är ju om det som förbundet sa att både AIK och Djurgården rent sportmässigt är redo för ligan men inte ekonomiskt. Hur kan det då komma sig att Uppsala Basket får stanna kvar i ligan trots att de har 2,5 miljoner i skulder? Det finns... Jag vet inte. Det är så många frågor vi vill ha svar på. Hoppas att någon där ute som kan ett skit om ligan kan höra av sig. Men jag tänker så här, om man nu är ett ligalag, ja, inför säsongen som kommer. Det här är ju den bästa chansen någonsin att kamma hem ett SM-guld. Oh, ja. Och jag ska förklara för dig hur det ska gå till. Om man är till exempel Umeå. Mm. Gör så här. Signa inte en spelare inför säsongen här nu. Bara ragga upp alla som kan tänka sig att spela gratis. Alltså släng in U13-laget om det är så. Och dig och mig. Dig och mig om vi vill. Jag kan spela när de spelar på Nässjö, för det är nära. Den matchen kan jag lira. Liksom fyll ut truppen bara. Gå igenom säsongen. För ni kommer ta er till slutspel oavsett. Mm. Så där sparar man ju 5 månadslöner på 12 spelare redan där. Ja. Sen när veckan innan slutspelet. För så här kan man ju göra i ligan. Det har vi sett. Folk gick ju från Eko till olika slutspelslag när slutspelet närmade sig. Ja, visst. Så veckan innan slutspelet så signar man ihop de 5 bästa som inte blev... Man tar den här, alla de här månadslönerna som man har sparat ihop.
Och så lägger man dem på de fem bästa som inte blev draftade till Big Three. Och sen så vinner man slutspelet. Och sen ja. Har man ett SM-guld. Ja, men det, alltså, det är ju exakt det man måste göra. Och det är väl ja. Det som något lag också kommer att göra. Alltså det är helt orimligt att inte göra det. Alltså, det är ju jätterimligt. Rent liksom sportmässigt eller liksom taktikmässigt så är det ju det dummaste du kan göra är ju att inte göra det här. Alltså, allt annat som du gör som inte är exakt det här är ju dumt. Ja, det är det faktiskt. För det här är ju alltså du sparar ju, säg att du sparar 6 månaders månadslöner ja. För 12 spelare. Det är 72 månadslöner som du kan lägga på en månad på 5 spelare. Och sen så låter du de 5 spela hela matcherna. Precis, exakt. Kasta ut resten av gänget liksom. Det är slutspelet, ja. Jag eller sett dem på bänken. Men alltså, plocka in 5 som kan vinna ja, ligan. Du behöver ju bara hyra in dem i en och en halv månad då typ. Ja, precis. Och sen har du ett SM-guld. Ja, visst. Men det här är ju det blir också ett dilemma när alla gör så här. Att det är bara en massa U13-lag som spelar i basketligan i 5 månader. Att vem är det som ska betala mellan för att gå och se matchen mellan Umeå och Nässjö liksom, andra matchen för säsongen. Umeå och U13-lag. Ja, men det blir ju inte så spännande. Nej, men det blir väl, jag ser nästan hellre U13-matchen än ligamatchen. Alltså det blir ju spännande på så sätt att inramningen blir väldigt maffig för en U13-match, vilket gör att det kan bli lite roligt. Men det är ju inte det man helst är stärker ja. Ligan. Det man helst ser är ju att Nässjö eller Umeå behåller sin trupp, men det andra laget kör U13. Så liksom ett ligalag mot ett vuxet seniorlag med proffs mot ett U13-lag. Det är det man helst ser. Det hade också varit väldigt kul. Ja, ja men jag vet inte. Det här är ju det är ju extremt märkligt. Och det har aldrig känts mer avlägset att betala 2000 spänn för Jämtlands League Pass. Det blir allt mer avlägset. Nu ser det bara ut som en liten, liten svart fläck borta vid horisonten när man tittar ut över havet. Men vad händer härnäst då? När det blir 7 lag bara? Vad ja, gör men de då? Bara, låt lagen droppa ut efter ett. Tills alla spelar i Superettan, då är det ju samma sak igen. Mm. Men när jag läste det här så föddes en liten ny idé hos mig. Och det är om man skulle starta upp en konkurrerande liga till basketligan. Som är en svensk eller skandinavisk basketliga. Och sen så försöker man locka över de lagen som har lite dragningskraft från basketligan till en mycket större och flashigare satsning. Ja, men alltså ta de här lagen som typ alltså Södertälje, Luleå och Norrköping. Precis, de tre. Och sen så tar man Finlands Södertälje, Luleå och Norrköping. Och Danmark. Och Lettland eller något sånt där. Nej, inte lätt, de är för bra. Men vi tar Norge och Danmark. Men Norge är för dåliga. Ja, men då, någon måste vara Malbas också. Så att det är lika bra att de får ja, vara med. Precis, och ta de här och liksom pressa de här riktigt bra klubbarna och se hur bra de kan bli istället. Ja. Så de inte ska behöva, de ska inte ens behöva oroa sig för att de ska möta Malbas liksom. Mm. De ska ju fokusera på att de ska möta bra lag hela tiden och behöva vara på tå hela tiden. Ja, faktiskt. Och ja. Ja, men det enda som talar emot det här är ju att man har ju sett exakt det här, att man har försökt göra det här med fotboll tidigare. De startade ju någonting som heter Royal League, har jag för mig, för typ 10 år sedan kanske. Där de 3 bästa klubbarna från alla skandinaviska länder skulle vara med i en ny liga som var liksom oberoende av de inhemska ligorna. Ja, just det. Där man bara valde ut liksom. Ja, de här, det är de 3 största klubbarna, ni får vara med i den här ligan nu. Ja. Men det dansade ju en sommar, som man kan säga. Det höll ju inte riktigt. Så att det måste ju finnas någon robust organisation kring det. Och det är väl där du och jag kanske är lite för lätt uttröttade. vi har för kort fokus, så att säga. Vi har inte staminan som krävs. Nej, jag tror inte det heller. Vem har det då? Jag vet inte, kanske borde ha snackat med Svante från Centralbasket. Han känns ju som en ganska pigg och spänstig person.
Man skulle ju samla alla såna här eldsjälar, de här, du vet, Kumla-räven och alla såna. Alla eldsjälar där ute som är sin klubb. Mm. Bara samla dem och så jobbar vi för den här ligan. Ja, snart måste ju någonting göras. Alltså vi måste ju kuppa basketligan från basketligan. För att det håller ju inte längre. Men det jag tänker är att, alltså, det man måste komma ihåg tror jag, att vi klagar väl egentligen inte på någon person, utan bara fenomenet basketligan. Ja. Jag vet inte vem man ska skylla på. Vems fel är att det är så här? Nej, det är väl, ja, det är väl mångas fel. Det är väl vårt fel också att inte vi, det är inte så att jag engagerar mig jättemycket liksom handfast för att förändra någonting. Jag sitter ju bara och babblar om det. Men problemet är väl lite att det känns som att det finns ett intresse. Det är ju många som spelar basket. Min magkänsla är att det är fler än någonsin. Att intresset för basket i Sverige är större än någonsin. Och ändå är ligan sämre än någonsin. Och mer ointressant än någonsin. Det går inte ihop. Det är någonstans här så bara det rinner ut i sanden, allt det här intresset. Det liksom kulminerar inte i den ligan som man skulle vilja ha. Nej, jag vet inte. Vad är det som kostar i ligan? Varför hör man att alla ligalag har 2 miljoner i skulder hela tiden? Ja. Vart går pengarna? Varför tjänar de inte tillräckligt med pengar? Problemet tror inte jag är att att pengarna försvinner så mycket. För att det är rätt låga omkostnader. Vi vet ju hur dåligt betalt alla spelarna får. Och jag menar, det är inte så att det är några astronomiska omkostnader. Problemet är att man inte tar in några pengar, tror jag. Alltså det här med att man inte har något tv-avtal. Man har säkert jättedåliga sponsoravtal. Alltså det är bara att gå och kolla på en ligamatch och kolla liksom att det står typ så här: Bosses måleri är det som sponsrar hemmamatcherna här liksom. Det är ju inte, jag menar, det är ingen verkshöjd på det här. Men all dyr och proffsig idrott finansieras ju, som du säger, av media. Ja. Ju tv-avtal och sånt som liksom finansierar SHL och Allsvenskan och sånt. Och när, ja, som du säger, man får inget sånt. Det finns ingen basket i media i Sverige. Nej. Och så det enda sättet då blir det ju, för klubbarna att tjäna pengar, blir ju att i så fall lägga den kostnaden på publiken. Alltså de som i en stad är intresserade av att gå och se matcherna. Och då tunnar man ju ut dem också till slut. Ja, precis. Och då får man liksom vända sig till att hoppas på att Bosses måleri är liksom snälla nog att bidra med 10 000 per år. Ja, att de liksom kan. För Bosses måleri tjänar ju ingenting på det, tyvärr. Nej. Nej, de får ingen exponering. De gör det ju bara som goodwill. Det är ingen som blir jättesugen på att bara gå hem och måla om i köket och ringa till Bosse liksom. Det är inte så det funkar. Av de här 25 ungdomarna som sitter och tittar på matchen. Ja, men tyvärr så börjar det med att du måste ju bygga upp intresset för själva ligan. Och då hade det varit perfekt att slänga in Djurgården och AIK, som är stora etablerade klubbar som redan får mycket medial uppmärksamhet. Och de kan liksom enkom, bara de två lagen kan ju få upp ögonen för svensk basket hos liksom svensk sportmedia. Och alltså få in basket i tidningarna och på så sätt öka det publika intresset för det, som man sen kan använda till att sälja tv-rättigheterna, som sen kan leda till att man får in pengar, som sen kan leda till att man får bättre spelare och så vidare och så vidare. Men man måste ju börja någonstans. Man kan liksom inte bygga allt från botten och tänka att det här måste få ta tid. Det här ska vara gräsrot liksom. Det funkar inte. Vi har ju AIK och Djurgården, de finns ju liksom. Låt dem köra, lita på att de löser det. Ja, och om det går åt helvete för dem. Och det visar sig att om 3 år så gick båda klubbarna i konkurs. Då är ju lite frågan, alltså hur mycket sämre kan det bli idag av att de släpper in de två klubbarna? Alltså även om de går precis i konkurs om 3 år, vad är alternativet som är bättre? Nej, precis. Och jag tror inte att varken AIK eller Djurgården kommer ha större media-hype inför nästa säsong. Snarare tvärtom, tror jag. De kommer nog vara mindre intressanta nästa år, för då har de
liksom nyhetens behag har lagt sig lite grann. Och stor del av grejen med de här är väl att de har klättrat så mycket och de har inte förlorat en match än och allt det här. Och deras första säsong i ligan efter att ha funnits i 2 år hade ju varit hur häftigt och intressant som helst för folk att följa. Ja. Nu har man liksom begränsat det med att de ska harva i ettan en säsong till. Mm. Och liksom ja, men... vinna mot mediokra lag där istället. Ja, det är, för mig är det helt obegripligt. Ja, men det kan ju finnas skäl som vi inte känner till som diskuteras det bakom såklart lyckta dörrar mellan förbundet och liksom klubbarna. Men klubbarna har ju ansökt, uppenbarligen. Det har de väl inte blivit tvingade till. Nej. Och jag har väl svårt att tro att de själva har dragit tillbaks sin ansökan. Ja. Nej, det tror inte jag heller att de har gjort. Så då måste det vara att basketförbundet har sagt nej på grund av... Ja, det måste ju vara då ekonomiska skäl. Man tänker att de klarar inte av det här. Nej. De klarar inte av att bära alla kostnaderna och så vidare och så vidare. Men det gör ju inte Uppsala heller. Det är väl ingen som gör det egentligen. Nej, det kan ju inte vara någon som tjänar en massa pengar på det här. Nej, precis. Och sen är det är ju jättefint också det här med liksom svenska idrottsföreningar och sådär. Att ja, men poängen är inte att man ska tjäna pengar och hela den biten. Liksom, att jo, men det räcker med att det går runt och så vidare. Men jag tror ju inte heller att man på den värdegrunden kan bygga upp en riktigt intressant liga med de förutsättningarna som finns här. Nej, det går inte. Det måste ju in pengar på alla sätt som man kan få in pengar. Men det är liksom ett ska man säga, det är liksom en ond cirkel, det är en catch 22. Ja. Pengarna kommer inte förrän det är intressant och det blir inte intressant förrän pengarna börjar komma. Nej. Ja, det är ju tyvärr lite så. Så att man kanske bara ska liksom hälla cement över hela basketligan. Låta dem hålla. Köra sina 8 lag. Ja, köra sina 8 lag, sen 7 till nästa säsong. Sen 6, sen till slut är det väl bara 2 kvar. Så kan de spela finalen direkt. Eller måste de köra en grundserie på 30 matcher först? De ska mötas 28 gånger. För att se vem som får hemmaplansfördel i finalen. Exakt, och ska de spela en 7-matchserie där. Det var ju förbundets argument till varför de tror att den här 8-lagsserien fortfarande kommer bli intressant. Mm. För att de sa det att ja, vi har ju sett hur viktigt det är med hemmaplansfördel i slutspelet. Så det tror vi att alla klubbarna kommer slåss hårt för. Fy fan heller. Nej. Ja, om man är en dum klubb så gör man det. Om man är en smart klubb så bara väntar man ut och så köper man de 5 bästa amerikanerna man kan hitta när slutspelet ska börja bara. Det är ju enkelt. Det är ju supersimpelt. Ja. Men de här klubbarna som bara har som mål att gå till slutspel varje år. Ja. Umeå till exempel. De får det lätt. De har det, men ja, vad ska de göra i år? Ja, jag vet inte. Men de har ju verkligen, alltså de har ju chansen nu. Nu om någonsin. Ja, nu finns det ju en möjlighet här att tanka hela året och ändå vinna slutspelet. Fan vad nice om man är spelare som skrev på någon typ av kontrakt förra året och som innehär, i och för sig, jag tänkte säga, om man skrev på någon typ av kontrakt som har en så här slutspelsbonus, att ta sig laget till slutspel, så får man garanterad en extra ersättning. Men då kom jag på att ja, det var ju inte så att oddsen var astronomiska emot den förra Nej. Året heller. Och vad är det för bonus? Man behöver inte betala för sin egen läsk på borta matchen när man ska äta lunch. Nej, precis. Det är väl lite så. Bonusen ligger. Du får ett gymkort. Oh, nej, jag tycker det känns trist där. Jag hade verkligen hoppats på att det skulle komma en lite roligare nyhet om basketligan. Men återigen så har de hittat ett sätt att göra en besviken. Man har ju tänkt att det här är basketligans år som kommer nu. Ja. Det ska finnas en superetta med taggade lag. Och det ska finnas en bra basketliga med Djurgården och AIK. Och kanske Köping och Malba, så vad fan det nu var. Alltså det ska finnas lite lag, det ska vara lite match och det ska vara lite kamp. Ja. Nu blir det istället kanske det sämsta året i basketsveriges historia. Get that garbage out of here! Vi kanske ska bara hoppa på 2000-talets sämsta draftpick. Ska vi göra det? Jag tror det. Det här blir ett mellanavsnitt. Det känns lite så. När man inte får snacka om NBA-slutspel och det enda som sker är NBA-slutspel, då blir det så. Ja, det är faktiskt sant alltså. Men vad ska vi göra då? Det är ju Luleå har ju vunnit basketligan också. Luleå vann basketligan, så vi snackar lite om det kanske.
Jag läste på Twitter. Det här är en frisbee. Jag läste på Twitter om du kommer ihåg från vårt förra avsnitt så diskuterade vi att vi ville se spelare livesända på Instagram när de spelade. De skulle ta med, Masamba skulle ta med sig mobilen ut på planen. Ja. Livesända. Läste jag på Twitter att det var en snubbe i Luleå som åtminstone livesände spelarintroduktionen. Hade med sig någon sån här selfie stick ut i spelarpresentationen. Det är ett steg i rätt riktning. Det tyder ju på att de lyssnar på oss. Det måste de ju göra. Hur skulle de annars ha fått den idén? Nej, det är vår. Men han hade inte med sig den sen, alltså sprang runt och hängde treor med en selfie-stick och så. Jag vet inte, jag har inte sett något av matchen och jag har inte hittat den här sändningen heller. Jag kommer inte ens ihåg vad han hette, han som gjorde det här. Men hon som skriver om basket på Aftonbladet. Va? Finns det en sån? Ja, men det är en tjej där som skriver och gör det jättemycket och bra. Hon är okay. Den enda i hela media Sverige som gör något om basket. Hon skrev på Twitter att någon hade med sig en selfie-stick. Det är liksom min enda källa till det här. Hon kanske ljög, jag vet inte. Är det också den enda artikeln från basketligans finalserie? Nej, jag vet inte. Det är den enda jag läst i alla fall. Spelare har med sig selfie-stick ut. Luleå vann sen finalen. Ja. Nu går vi vidare. Nu släpper vi basket. 2000-talets sämsta draft pick. Mm. Vi är ju på väg in i andra rundan nu. Ja, vi är väl där. Ja, vi är ju där. Vi står ju, vi har ju öppnat dörren och står i farstun. Det gör vi. Och de som vi möts av där är väl Anthony Bennett och Adam Morrison. Det är de som möter varandra där, ja. Precis, oss. Precis. En av dem ska få lämna ön och den andra får vara kvar. Dra så här ett tag till. Precis, och vem ska det bli då? Jag menar, vi har ju tidigare pläderat varsitt case för de här killarna liksom. Hade jag Bennett? Jag tror det. Det bara känns så i alla fall. Snabb recap om Adam Morrison i alla fall. Så är han en vapenglad, galen snubbe som vägrar att duscha och är mest känd för sin mustasch och sitt hår. Det var väl ungefär det vi konstaterade förra gången. Och sen dess har jag också sett ett klipp på när han är med i, jag tror att det är Jimmy Kimmel Show, efter att Lakers har vunnit en ring. Och Adam Morrison är alltså märkbart påverkad av droger i direktsändning. Men Jimmy Kimmel tilltalar väl honom, han svarar bara med att liksom stirra rakt fram och flina lite. Ja. han säger väl ingenting under hela tiden. Kobe får prata för honom. Ja, exakt. Adam Morrison kan inte ens prata längre. Nej, inte där, ja. Ja, sen är han ju också känd för att han gråter på planen. Det gör han. Vi har ju förmodligen på andra ställen också. Ja, förmodligen. Väldigt känslosam på det sättet. Det. Somliga skulle nog säga passionerad. Ja, skulle man. Kanske. Och Bennett är ju alltså... Han blev tagen etta och höll väl 10 matcher innan han typ blev kattad från Cleveland mer eller mindre och satt honom i D-League. Första picken som spelade D-League någonsin, va? Inte ens Kwame Brown har spelat i D-League. Inte ens Kwame Brown spelade i D-League. Blev nyligen petad från sitt lag i Turkiet. Han är väl ett namn för basketligan? Ja, där har du en snubbe som du kan lägga 5 månaders löner på. Ja, och han är ju snart där också. Alltså rent sportmässigt liksom. Han spelar sig ner en nivå för varje säsong. Ja, exakt. Och ja, jag är ju ingen draft pick som Cleveland skryter om direkt, om man säger så. Nej, det kan man inte säga. De hade fan en rätt dålig streak där med Bennett och sen Waiters. De har ju haft flest första picks av alla klubbar under 2000-talet, i alla fall, de har flera stycken. Och gjort den ganska dåligt. Första har inte gjort dåligt, men de har draftat dåligt generellt. Ja, jo, okej, okay. Det kanske de har. Men du ska också komma ihåg, när du säger att de har draftat dåligt, att de har tagit LeBron James och de har tagit Kyrie Irving. Och nu har sant, de vunnit. Det är de som fortfarande är reigning champs. Deras första picks har varit bra. Men sen såna här som Bennett och de tradeade Wiggins, okej. Okay. Men Waiters gick högt och Tristan Thompson gick högt. Och, ja, jag vet inte.
De har blandat och gett, kan man väl säga. Ja, jo, det får man väl göra. Och Bennett är väl... Det är väl Jokern de har dragit där, kan man säga. Ja, han var ju verkligen en Joker. Liksom det här Ubbe-kortet eller vad det heter, som inte ens är ett spelkort. Nej, men och vet du vad man brukar göra med de korten när man blandar leken? Nej. Man lämnar kvar dem i asken. Det är nog det de skulle ha gjort med Anthony Bennett också. Det var där de inte gjorde. Nej. De råkade blanda med Jokern och sen så drog de hans kort. Och det var ju olyckligt för dem. Ja, så vad säger du? Vi står ju här med Adam Morrison och Anthony Bennett. Ja, och jag funderar på vilka som har gått efter de här snubbarna. Och den bästa som har gått efter Bennett är väl Giannis Antetokounmpo eller CJ McCollum. Ja, exakt. Och den bästa som gick efter Adam Morrison är väl Brandon Roy. Mm. Det är, de som gick efter Adam Morrison har jag för mig att det var en hel del såna här skadade snubbar och så. Ja, precis. Nu snackar jag liksom bara... Ja, rakt ut ur röven här, kan man väl säga. Kan det vara så att Adam Morrisons resa tar slut här? Han får åka hem med sina vapen. Ja, alltså Anthony Bennett, han är väl Kwame Browns liksom tronarvinge. Ja, alltså han gick verkligen etta. Jag skulle nästan våga säga att Anthony Bennett hittills i sin karriär har haft en ännu sämre karriär än vad Kwame Brown har haft. Ja, han har ju haft, om man ser bara till karriär, så har väl Anthony Bennett haft den sämsta av alla som är med på den här vår bracket här. Ja, han har ju knappt en karriär längre. Nej, exakt, det är ju det. Hashim Thabit har ju inte haft en jättevacker karriär heller. Nej, det har han ju inte. Så det är väl, alltså just om man bara ser det så är det väl de två som tävlar om den biten. Ja. Ja, men som liksom knappt överlevde sitt rookie-kontrakt i NBA. Ja, men precis. Nej, men ska vi bara skicka med Anthony Bennett då? Adam Morrison får gå hem och duscha. Grattis Bennett, du är i semifinal. Morrison får gå och duscha eller skjuta vapen eller vad det nu är han gör. Han duschar ju inte, det är väl dokumenterat. Skjuta vapen, det har han ju själv sagt att han gör i sin källare. Så att det är väl det han får göra, helt enkelt. Mm. Ja, med det sagt så, jag vet inte, ska vi knyta ihop säcken på det här något inspirationsfattiga avsnittet av Garbage Time? Ja, ska vi göra det? Ska vi skylla på att du har varit och vinat i Bordeaux och jag har varit och lökat i Norrköping hela helgen? Ja, men det är ju lite det, alltså, vi har ju båda varit ockuperade med andra bisysslor. Och Garbage Time har inte fått lika mycket kärlek som det kanske förtjänade den här veckan. Vi lägger ner nu. Vi lägger ner. Vi slutar på topp. Det är väl ingen som kommer ihåg det 19:e avsnittet ändå. Nej, nästa vecka är ju jubileum. Alltså det är när man fyller 18 får man gå på krogen. När man fyller 20 får man gå på systemet. Men vad fan händer när man fyller 19? Nej, man slutar. Man går och lägger sig tidigt, precis som vi ska göra nu. Exakt. Ja, och med det sagt så... Vi tackar er för att ni har orkat lyssna så här långt, om ni fortfarande finns kvar. Och vi lovar ett bättre avsnitt till nästa vecka när Garbage Time fyller 20. Just det. Tills dess så håll höjden. Ja, då håller jag ribban. The Indiana Pacers are looking for a measure of revenge tonight against the New Jersey Nets. Let's check out the highlights. Steven Jackson's David. Reggie Miller's looking good. He shoots a three, and it's good. Later, he gets the rebound, passes it to the man, shoots it, and boom goes the dynamite. The final score is ended up with the Pacers 63 to the Nets 61.